Evo-kuppen presenteras av Ericsson Bilteam, Sällholm Tuning Sams och Hyrgruppen. Vi säger välkommen på rallycross och premiären i Evo-kuppen. Vi befinner oss på Strängnäs motorstadion och till min hjälp idag har jag en känd motorjournalist som heter Mikael Johansson. Mikael, du har varit med här och varit speaker igår. Hur har du upplevt den här första kvaldagen? Jag är väldigt lycklig kan jag säga. Det har varit en väldigt bra första kvaldag. Vi har sett väldigt rafflande hit och framförallt att vi har sett en stor spridning på bilar med. Det tycker jag har varit jättekul. Du ser fram emot att det blir ännu bättre idag, finalerna då blir alltså klimax lite senare idag. Det är jag övertygad om. Evo-gruppen har visat den de sista åren att det är en fantastisk serie helt enkelt. Där förarna ger sig inte förrän de har kört över mållinjen. Vi ser fram emot det och vi återkommer lite senare med finalen. Vi ska ta och börja och titta till klass 2 och lite kvalit. Gänget i väg. Utav kvalheaten. Som ni ser så regnar det ganska kraftigt. Och det här gör ju situationen mycket, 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 mycket svårkörd på Strängnäsbanan. Lite slippligt på de sandiga partierna och ändå värre blir det ju naturligtvis på asfalten. Den här studien på en del bilar upp sen. Där får Hyundai med Pierre Gildemark en liten smäll. Vi flyttar fram till nytt kvalhit. Vi ser Magnus Johanssons Volkswagen 1303, men i ledningen det här är Magnus Lundmark i BMW M3. Då kort uppvaktar på en liten vänskaplig knuff utav fjolårssegraren Magnus Johansson i sin 1303, den gröna. Med där har vi också Magnus Jonsson i eskorter, men först 114, det är Stanley Gunnarsson i sin Volkswagen 1600 som snurrar bort sig. Och det gör man ju inga bra kvalresultat. Tobias Wiberg, PVn. Nej. Och så är det Magnus Jonsson som snurrar bort sig. Ja, igår så körde du väldigt, väldigt bra och nu har du kört warm-up. Men igår var nog faktiskt snabbast. Ja, igår var snabbast totalt under gårdagen då. Och det kändes jävligt bra. Är det bästa sättet att starta en säsong på det här? Ja, det är kanon. Jag har inte med 200 meter i träning innan i år, så det kändes jävligt bra. Har du skruvat med bilen hela vintern nu, eller vad är det som gör att du har så lite träning? Ja, vi var sent. Jag fick motorn i tisdags kväll, fick jag i den. Och så var jag ute och provkörde lite på byavägen hemma sen. Det var vad vi hann med. Vi ska titta till Kristoffer Andersson som förbereder sin bil. 20-åring och i början på sin karriär, många duktiga förare som du åker fotar, förklaring. Mycket vilja. Folkrejs i botten. Ja, och började med go-kart som 10-åring. Gick över till folkrejs sen och kört i 4 år. Sen körde jag rallycross junior i 2 år. Så är vi ett nytt kval hit i klass 2. Jakob Ullila till vänster som är snabbast ut. Ser också Christian Snars Porsche 911 på fjärdeplatsen där. Som ger sig in på alternativspåret som var väldigt, väldigt besvärligt med de här förhållandena. Och som ställde till den här studien på Magnus Jonsson igen. Denna gång snurrar han inte bort sig. Vi går över till klass 1. Fredrik Tigers klass 1 bil förberedelse för fortsatt tidskval. Vi går in och hälsar på Tony Kroh.
Sen är det så att din motor så har du ett par lite speciella Mikuni-förgasare som kanske då skiljer sig lite grann mot hur många andra kör med. Ja, vi har ju 4 stycken förgasare istället för de andra som åker med 2 förgasare. Va? Vi har 4 motorstycken förgasare som ska ge lite mer effekt. Då. Han blir lite mer exakt i accelerationen helt enkelt. Har du dessutom ett ganska brett vridmoment på bilen och brett register? Ja, den drar ganska långt nerifrån och ända upp till 8000. Då, så att det är nog inget fel på grejerna. Då är det inte fel att hålla dig som lite favorittipp idag då? Nej, det var du som sa det. Jag är säker Tony Kron. Vi ska se hur det går för honom i det här kvalhitet där vi har stor, vilt främmande, höll jag på sig, i Evo-cupen, nämligen Thomas Rådström som tar hand om ledningen här. Det är ett tag sedan Rådis åkte rallycross. Men nu är det debut i Evo-cupen i en lånad S40 och han ligger först i spåret här för nummer 31, Johan Stenvall. Sen är det väl Roy Nott Olsson därefter på tredje plats, ja. Kul att se Rådis köra bil, kan han. Han bevisar ju det för ett tag sedan i South Swedish Rally där han var. Vi ser finskt i form av 36an. Topi Kannonlahti, ett nytt kvalhit. Men oj då, det var väl Östman. Visst var det det, Jonas Östman som tar hand om ledningen. Och Per-Erik Israels nummer 10 som gick in på alternativspåret i det här kvalhitet. Men finske vän på andra platsen. Ingmar Björn och ja, det var Abelin som hade lite närkontakt med Kannonlahti. Och då byter vi till en nytt kvalhit. Tätt. Fjolårsseglaren Ola Stenvall är det som tar hand om kommandot här för Jon-Erik Grenholm. Före och före, det är mycket tajt där om platserna bakom. Christer Johansson ut från alternativspåret. Bil optimal för att ta förhållande nu. För det är ju så att det regnade ganska ordentligt och de flesta förarna klagar över att det är väldigt, väldigt halkigt. Ja, jag hade nästan för bra bete i bakvagnen. Vi får hitta på någonting fram nu så kommer det gå oerhört fort idag. Jag tycker det lyser av självsäkerhet i ögonen. Är det så att det ska bli en bra dag det här? Idag är vi hete. Riktigt hete. Härligt. Jag önskar vi stort lycka till idag. Tackar. Då ska vi se hur het Lasse Zachariasson är, den norske mästaren. Han är snabbt i varje fall av plattan. Där Benny Isberg går in på alternativet redan från början. Erik Tiger får en halvmedioker start. Lasse Zachariasson i ledning. Uppsan. Den här kontakt där bak. Det går hett till. Hopp. Bort snurrar sig Jonas Andersson. Från det kvalhitet som vinns utav Lasse Zachariasson. Ja, det kom en hel del publik trots vädret. Nu ska vi gå över och titta på finalerna. Där vi har Lars Johansson nummer 128 i en 240. Kent Avor också i en Volvo 240. Niklas Berglund 240. PVN med Anders Sjöbom 131. Vi har 139 Daniel Logert och vi avrundar med Christian Gertsson. Och det är alltså klass 2 vi tittar på. Bilar med upp till 2400 kubikcentimeter motorvolym begränsar klassen. Starten har gått för C-finalen. Gertsson lite sen av. Men det är Daniel Logert i Opel Ascona som har tagit hand om kommandot i den här C-finalen. Vaxas av Kent Davor på andra platsen. Här ser vi Logert. Gertsson upp på tredje. Det var det där krönet. Niklas Berglund 137 får släppa det bra bak till på. Och för Anders Sjöbom så blir det piruett i övergången på asfalten. Lätt gjort. Något utmanas utav Davor som tar hand om kommandot. Men Davor har ju alltså då alternativspåret. Då ska vi se logot, huvudspåret där ute. Hur går det för Davor här inne? Och han kommer ut nästan jämsides men har yttern. Det är Logert pinnen. Vilken härligt spännande C-final. Kan Davor komma tillbaka där? Det är fortfarande Logert i ledningen före Kent Davor. I C-finalen. I premiären på Evo-cupen.
Det kan ju inte börja bättre finalgrejen. Oj vad det lyfter för Kenta Wohl. Där får en snäv inner på logget. Går upp till sida vid sida. Nu ska vi se om logget kan svara. Vi ger oss ut på slutvarv. Fortfarande Gertsson på tredje platsen. Det är tätt, tätt, tätt. In i sista kurvan. Det är ett runner-up-system i rallycross. Det vill säga segraren går vidare till B-final. Och där släpper det för logget och Kenta Wohl kan smita upp. Vi har inte många kurvor kvar på det här slutvarvet. Kenta Wohl har tagit hand om ledningen före Daniel Logget. Vi ser Gertsson på en tredje plats och fyra i Niklas Berglund. Över krönet igen fortfarande med Kenta Wohl i ledningen. Tätt, tätt, tätt följd av Logget som sitter och väntar på att ska släppa i bakvandringen på 2.40. Men det gör det inte. Kenta Wohl har ordning på grejerna och tar en seger före Daniel Logget. Christian Gertsson blir trea, Niklas Berglund fyra, Lars Johansson femma och Anders Sjöbom sjätte platsen. C-final. Då går vi över till C-final i klass 1 där vi har nummer 2, Jonas Andersson. Vi har nummer 12, Christer Eriksson. Nummer 45, David Lindberg. Vi har Mersan med nummer 22, Jonas Östman. Nummer 10, Per-Erik Israels. Och nummer 7, Benny Isberg. Mycket S40 men en Mercedes. Starten har gått. Kanonstart för Jonas Andersson. Längst ut till vänster, till höger i bild alltså. Israels hårt inklämd i mitten men lyckas väl skaka sig loss utav det där, jajamensan. Benny Isberg tar alternativet redan på första varvet. Jonas Andersson, det är Israels, det är Östman på tredje. Benny Isberg kom snabbt igenom alternativet, har kontakt på en fjärde, femte plats ligger han. Jonas Andersson nummer 2 i ledningen före Per-Erik Isas nummer 10. Isas in på alternativspåret. Det är som sagt, det är blött, det är halt, det är slipprigt. Det är tufft, det är rallycross på elitnivå. Isas ut. Han har en liten lucka fram till Jonas Andersson. Som bjuder på en mycket stabil körning här, Jonas. Från Orust MS. Med sin Volvo S40. Benny Isberg på tredje platsen. Så är Jonas inne på alternativet. Kommer han ut? Före Israels. Oj, de stöter ihop och Israels tar hand om det där. Ja, det, Jonas Andersson gick rakt in i sidan på Israels och snurrar på eget grepp där. Och är borta därmed från B-final. Och det här bör ju Per-Erik Israels köra hem, Finnskoga killen. Kommer här och visst gör han det. Per-Erik Isers vinner C-finalen för Benny Isberg, David Lindberg, Jonas Andersson, Christer Eriksson och Jonas Östman slutar sist i C-finalen för klass 1. Nu går vi över till B-finaler i klass 2. Där såg vi Joakim Karlsson i den vita PV:n, 102an Kenta Wohl, 112an Pontus Westman, 122an Magnus Lundmark i BMW. Och vi har Volkswagen med Magnus Johansson nummer 101. Och vi har Christian Snar i Porsche 911 klart för start. B-final klass 2, starten har gått. Snar med Porsche lite, tappar lite grann. Vem är det som är snabbt ut? Jo, det är Johansson och så blir det touch, touch, touch. Men det fixar Magnus Johansson, får lite törna. Det åker lite prylar här och där. Ingen fara med kosmetika, det är plast och så blir väl Magnus utmanad utav Magnus Lundmark, ja, Johansson utav Lundmark. Och det är Lundmark i BMW som tar hand om kommandot före Magnus Johansson i Volkswagen 1303, den gröna. Skellefteåföraren alltså i BMW i ledning. Efter Johansson så är det Jocke Karlsson som ligger hårt på. Fruktansvärt halt där inne. Pontus Westman gör en bra styrning med sin röda 240. Går upp jämsides med Lundmark. Får den inne, ställer upp bakvagnen. Johansson i Volkswagen i kapp också. Så upp och klättrar lite grann på vallarna. Jävligt snygg utställning av Magnus Johansson. Snyggt jobbat. Och här kommer fältet. Give me a
snurrar Magnus Johansson bort sig. Oj då, Euros toppåkaren är borta därmed. När Magnus Westman ger sig ut efter att ha varit inne och åkt alternativspåret. Jagas av Joakim Karlsson, Jocke då. Får lite mycket pulver och lite mindre fäste där. Och då ville gärna bakvagnen komma på PV:n och det slänger och det kränger och det hänger grejer. Och det är tätt, tätt, tätt. Det är mycket plast på de här bilarna för att få ner vikten. Det är Westman i ledning före Joakim Karlsson. Och det är Kent Avor som har städat bort vad vi ser. Magnus Johansson har fått problem och har parkerat på högersidan. Och Lundmark har också tappat en del. Och... oj, där snurrar Davor också bort sina chanser. Och det innebär att Pontus Westman kan ta en klar seger i B-finalen. Före Joakim Karlsson, Magnus Lundmark 3, Christian Snar 4, Kent Avor 5 och Magnus Johansson fick bryta. Då ska vi hälsa på Rådis. Det var många år sedan vi såg dig i en sån här typ av rallycrossbil. Ja, 14 år sedan. Vad var det för bil du körde med då? Det var en Volvo PV. Det var väl lite så din karriär började egentligen, att du började i rallycross och gick över till rally sen? Ja, både och. Vi åkte väl rally på vintrarna även på den tiden. Så att, men det var mycket rallycross då. Och nu har du åkt rally på väldigt hög nivå. Vi har sett det i VM i många säsonger och nu åker du SM och en oklanderlig ledning här hittills i år. Och nu ska du prova lite rallycross. Först i S40 och sen ska du åka vidare i SM med en Hyundai. Ja, det stämmer det. Den här S40 nu, du har hunnit testa den lite grann innan den här tävlingen antar jag. Ja, inte så många varv, men det ska jag behövt en dag till. Är det svårkört nu bakhjulsdrift jämfört med allt fyrhjulsdrivet åker i vanliga fall? Ja, är det torrföre är det väl okej, men i det här före är det lite... man saknar en axel som driver. Ja, det är tufft. Här är Kisel, sitter vi i B-finalen nummer 10. Mot Anders Avelin. Christer Johansson har han problem, jag hoppas han kommer fram. Så står i tredje rutan. Fredrik Tiger start nummer 3. Vi har Johan Stenvall, 31, och vi har Thomas Rådström. Klart för start, Rådis får en kanonstart, men det får också Fredrik Tiger. Det är tätt, Per-Erik Isäs kommer starkt ifrån sitt spår längst ut på kanten. Och det är tätt, Rådström flyger upp, tar med sig Isäs långt ut i sidan av banan. Och det är både Per-Erik och Rådis är ju borta på det. Oj, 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 jag får börja om igen. Ja, där skulle han nog ha haft sin fyrhjulsdrift. Tillbaks till teten där vi har Fredrik Tiger som rycker lite grann. Håller undan från övriga fältet. Men det är tätt bakom. Och det är fortfarande chansart att regnet fortsätter att räka ner. Och göra det besvärligt för förarna. Stenvall på andra plats, Johan. Här kommer Per-Erik Isels. Lite distanserad när vi får en närbild på Fredrik Tiger och hans körteknik. För Johan Stenvall. Färdigåkt för Rådis tyvärr. Christer Johansson åker en precis likadan strajpad och lackad bil som Rådis. Fortsätter i fältet som alltså leds av Fredrik Tiger, Kalixåkaren. En bit åka ner hit till Stängnäs. Men i ledning så känns ju inte avståndet särskilt långa. Johan Stenvall på andra. Och idag ut glider Fredrik Tiger lite grann och det betyder att Johan kommer närmare. Riktigt tätt nu, ska vi se nästa kurva. Går upp jämsidigt och så släpper det i bakvagnen för Stenvall. Och han får vika sig i den fighten. Han chansade och försökte i varje fall. Israels i hård fight med Anders Avelin. Anders som åker i den blå S40. Och då ska vi se, här kommer då Johan Stenvall, men var har vi ledande Fredrik Tiger? Johan är före utifrån alternativspåret och kan gå mot en klar seger med sin BMW kompakt. Lyger över krönet där. Ja, klar och klar, vi ska inte ropa hej nu för han har inte fått målflaggen. Men som vi ser så ökar avståndet på slutvarvet och där tar han emot målflaggen Fredrik Tiger som segrade i B-final klass 1. Före Johan Stenvall, Anders Avelin 3, Per-Erik Isers 4, Christer Johansson 5 och tyvärr Thomas Rådström fick bryta. Bystedt tittar vi på.
Du knep sista A-finalplatsen här nu. Ja, tack och lov. Nej, vi får ju bara hit för skoj. Vi har inte testat bilen. Jag hade uppehåll förra året, så att det var en liten överraskning tycker jag själv i alla fall. Men det är kul att få överraska någon också. Ja, det måste ju definitivt vara, men då är ju resan helt plötsligt väldigt värd sitt syfte och så pass långt för det. Exakt. Nu kommer det gå lätt hem. Än vilken placering det blir egentligen. 112 Pontus Westman är i A-final i klass 2. Vilket också då 136an Mikael Bystedt från Skellefteå. 121an Kristoffer Andersson från södra Sverige. 117 Robban Pettersson. 115 Jacko Ollila. Och 109 Kekke Lundgren. En riktig rövarfinal är det läge för. Och där går starten. Bra start, alla fint med. Då ska vi se hur det här utvecklar sig in i första kurvan. Ollila till vänster på ett problem. Får en liten törn. Det är Bystedt som tar hand om ledningen. Följs av Kristoffer Andersson. Ute på i de första kurvorna. Där halva fältet väljer att gå alternativspåret redan i inledningen. Och inte minst Robban Pettersson då i Opela Skånan kommer snabbt genom alternativet och får kontakt med de tre där framme. Där alltså Mikael Bystedt, Skellefteåkaren i ledning. Före skåningen då Kristoffer Andersson som tappar till Pontus Westman i den där manövern. Och tappar väl också Opel med Robban, ja visst gör han det. Och ner till en fjärde plats. Och då väljer han att gå alternativet, tyckte jag man ser där i bakgrunden. Istället är det Pontus Westman som är uppe och attackerar på Bystedt. Stent upp Kekke Lundgren i den gröna Escortin. På väg upp genom fältet också. Efter att ha tagit ett tidigt alternativspår. Pontus Westman är bakre stötfångaren hängande. När Bystedt får bresla så går Westman upp jämsides. Och så kommer också då Robban Pettersson. Problem för Jack Ollila på bryta. Men Bystedt håller undan för Westman. Westman som har alternativet kvar kryper in där till höger så vi. Och då är det istället Robban Pettersson som utmanar Mikael Bystedt om ledningen. Bystedt och så på Kekke Lundgren så en liten törn. Ut ur alternativet kommer Westman upp jämsides och så vänds Westman bort utav Skåna med Robban. Och det är stentufft. I nästa kurva, det är Robban Pettersson. Oj, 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 så kommer Kristoffer Andersson skjuter ur kanon. Vilket race! Kristoffer, var kom han ifrån? Huxlux bara var han där, framom tredjeplatsen. Och här flyger grejerna. Kristoffer uppe, jag ser en flagg i bakvagnen. Robban Pettersson åker till vänster och bryter. Och det är Kekke Lundgren som är uppe bakom nu. Kristoffer Andersson. Och det hänger och det slänger grejer. Det är fortfarande daglig förare Kristoffer Andersson som har kommandot. Vi ser Kekke Lundberg om han kan jobba sig närmare skeneföraren på andra platsen i den gröna S40. Här missar han lite grann i utgången. Det innebär att Kristoffer kan utöka sitt försprång en aning. Vilken körning han presterar här. Dörren håller på att flyga upp också för Kristoffer. Men vad gör det? Titta till Bystedt lite längre ner i fältet. Hur går det då för Kristoffer där framme? Är han på väg mot seger? Här kommer han. Slutkurvorna. Kristoffer Andersson. Och tar målflaggan före Kekkel. Och vad glad han är. Och kramas om. Vi säger ett grattis till Kristoffer Andersson. Seger i första A-finalen i Evo-cupen. Det här var verkligen en överraskning. Ja, det var... Helt underbart, det är så att säga. Första A-finalen i Evo-cupen så vinst. Det är underbart. Kristoffer Andersson vinner alltså A-finalen för klass 2. Före Mikael Bystedt, Pontus Westman 3, Jack Ollila 4, Robban Pettersson 5 och Kekke Lundgren blir 6 placerad. Vi har en final kvar, A-finalen i klass 1 då. Vi går in till Jon-Erik Grenholm och hör hur läget är. Jon-Erik Grenholm som har startat med 13 från bilen. Och vi skojade om det innan när vi var spika här ute på banan vid kvalkörningen att du utmanar ödet verkligen. Ja, det var ju lite roligt att ha 13. Det ska vara otursnummer, men det verkar fungera hittills. Nu har du verkligen gjort det och du har haft både fina starter och väldigt fina körningar. Ja, det funkar riktigt bra. Det brukar ju inte funka så bra där det är så här blött, men starten har varit riktigt bra. Tony Kron, nummer 30. Erik Tiger, nummer 3.
nummer 1, regerande mästaren Ola Stenvall. Jörgen Larsson, bil nummer 16. Nummer 13 då, Jon-Erik Renholm. Och slutligen, nummer 26, Lars Zachariasen. Klart för start, A-final, klass 1. Och gänget är i vägbra start. Från Zachariasen på innen, kan kasta sig upp. Hård kubbning bakom. Det är Jörgen Larsson som blir inklämd. Han väljer då att gå in i alternativspåret. Problem för B-finalsägaren. Fredrik Tiger får åka till vänster och verkar parkera. Stenvall som trea. Renholm med tvåa bakom ledande Lasse Zachariasen. Över asfalten upp över krönet. Kommer ner på grusen igen då. Fäst innan man nio går upp. Vi tittar till Kron som har en fjärde plats så här i inledningen. Det här skiftande underlaget och regnet har gjort det extra besvärligt. Och blötan drar det upp lera och grus och sand. Som gör att man får vara lite extra försiktig med gaspedalen. Kron in på alternativspåret. Såg vi där. Nu ska vi se problem för Zachariasen. Och där snurrar han bort sig i ledningen. Oj! Kron kommer ut, det gör även Jörgen Larsson och han förbackar då Zachariasen är borta från seger definitivt. Då är det frågan om kan Stenvall jaga i kapp här någonting Ola. Ja, Jon-Erik Renholm i ledning. Men Renholm har då alternativspåret och ska vi se hur det går för honom där inne. Här kommer Stenvall farande med betydligt bättre fart. Och kan besmitta upp i ledningen. Jajamensan, det gör han. Och så kontra Grenholm på insidan. Men Stenvall har bättre part där ute. Kan ha innen i nästa kurva. Och få en bilängs lucka. Och Ola Stenvall rycker ifrån. Enormt tryck i hans Ford-skort. Ja, part. Stillstudie. På väg mot målflaggan. Och den redande mästaren vinner också årets premiär. Får pokaler och kramar. Ja, Ola, nu står vi här igen. Seger hela cupen första året och börjar med vinst i första tävlingen. Dum fråga att börja med. Hur känns det? Ja, det känns jävligt bra. Jag hade lite problem med bilen igår. Den gick inte som jag vet. I och med att jag inte kunde testa någonting hemma. Så att, jag har lite små strul egentligen. Men det tog sig till slut. Vi har fipplat lite med motorn och bytt några munstycken. Så nu drar han bra. Ola Stenvall vinner alltså A-finalen klass 1 före Jon-Erik Renholm, Tony Krone 3, Fredrik Tiger 4, Lars Zachariasen 5 och Jörgen Larsson 6. Och det är dags att lasta och förbereda sig för nästa tävling. Ja, finalerna har slutat i första Evo-cup-tävlingen för året på Strängnäs motorstadion. Och varit mycket spännande. Vi tackar för den här gången och återkommer med deltävling 2 från Piteå Motorstadion om 14 dagar. Välkomna då! Evo-cupen presenterades av Ericsson Bilteam. Sällholm Tuning. Sams. Och hyrgruppen.